Nu kommer vi in i plenisalen, kammaren, som då är den svenska demokratins hjärta och skulle jag säga en av de allra viktigaste och mest symbolladdade lokalerna i hela Sverige. Därför att det är här som riksdagens 349 ledamöter samlas för att debattera och fatta beslut om lagar och mycket annat som berör alla oss som bor i Sverige. Nu står vi vid min tidigare plats här i kammaren. I samband med en omröstning så använder man de här knapparna som ni ser. Ja, nej eller avstår. Så om jag nu vill rösta ja till exempel, då trycker jag där. Då ser ni att det lyser grönt och då tänds det också en grön lampa där på voteringstavlan. Så kan man se att allting har fungerat och alla som tittar på det här kan också se hur alla ledamöter har röstat. Den här vackra urnan av konstnären K.G. Nilsson står bakom podiet i kammaren. Och den tänker man kanske främst på som ett konstföremål och det är ju en viktig del av dess funktion. Men den har också en funktion i riksdagsarbetet mer konkret. Därför att i vissa fall så kan man begära sluten omröstning när kammaren ska välja personer till vissa ämbeten, till exempel talmän. Och då är det här en valurna. Så då kan man lyfta av locket här och så kan man då lägga röstsedlar i den här. Så gick det till när jag blev vald till talman till exempel. Här i plenisalen sitter ledamöterna valkretsvis. Sverige är indelat i 29 riksdagsvalkretsar. Så man väljs alltså in från någon del av Sverige och ska företräda den delen av Sverige och sitt parti här i kammaren. Den här indelningen tycker jag och många med mig har en poäng, nämligen på det sättet att man sitter tillsammans med ledamöter från olika partier. Och varje dag när man sitter i kammaren träffar och diskuterar med ledamöter från olika partier så är förutsättningarna, tror jag, bättre för brett samförstånd och en sansad ton i debatterna och jag tycker att det är ett värde i sig. Dessutom så är det ganska häftigt när riksdagen har upprop, vilket sker en gång om året, att man hör hur ledamöterna ropar ja med sin speciella dialekt. Det hörs ganska tydligt då att ledamöterna kommer från olika delar av Sverige. Skåneläns södra, Morgan Johansson, Boriana Åberg, Camilla Mårtensson, Marianne Fundan, Lars Andersson. Det här är den huvudsakliga talarstolen i kammaren. Här håller man sina anföranden, sina huvudanföranden i debatten. Om någon begär replik på en ledamots anförande så blir det en debatt, en slags duell mellan den som har begärt replik och den som höll ett anförande. Då går ledamöterna fram till de här två talarstolarna istället. Det blir lite mer laddning i debatten om man har två ledamöter som möts i varsin talarstol. Det är härifrån som jag som talman leder riksdagsdebatterna, leder omröstningarna. Ordet för anförande går till Dennis Djukarev, Sverigedemokraterna. Varsågod. Den här skärmen är ett arbetsredskap i kammaren. Och här kommer då ärendena upp. Här kommer upp vilka som har begärt ordet. Här kommer upp om någon begär replik. Och i samband med omröstningar, voteringar, så ser man omröstningsresultaten här. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Här närmast bredvid mig sitter kammarsekreteraren som då har en uppgift att hålla ordning på formaliteterna och hjälpa mig under debatterna och omröstningarna så att jag hanterar saker och ting på ett korrekt sätt. Vi dokumenterar ju för framtiden så att säga vad är det som har hänt under det här sammanträdet. Kammarsekreterare, vi för protokoll över det som händer i kammaren. När sammanträdet börjar, när det slutar, om det är så att det ajourneras, alltså att det blir någon paus. Sen skriver vi upp vilka som talar, vilka ledamöter och vilka statsråd och i vilken ordning. Grunden till det är ju egentligen regeringsformen och riksdagsordningens regler. Och det är de som vi hjälper till att hålla reda på helt enkelt. Att vi uppfyller de krav som finns för ett kammarsammanträde.